Anna Brolin, 43, har haft en framgångsrik karriär som både sportreporter och programledare på TV4. Anna anslöt till kanalen 2008 och leder idag två av deras absolut största program, Farmen och Efter fem. Anna ska nämligen leda programmet en femte gång och har redan påbörjat planeringen av säsongen och uppmanar följare att skicka in sina ansökningar. Nu planerar vi för en ny säsong, och det betyder att vi söker nya deltagare, säger Anna Brolin i inlägget. Anna tog över Farmen 2020 efter Paolo Roberto, och har varit hyllad för sin insats i rollen. Men det är som sagt inte bara på en gård nere i Småland som Anna syns till. Utan även i rollen som programledare i Efter fem, ett program som går in på djupet av nyhets- och aktualitetshändelser. Och något som är aktuellt just nu är den svenska fotbollssäsongen som drar igång under påskhelgen. Läktarvåld är något som diskuterats mycket, det var av den anledningen som idrottsministern Jakob Forssmed var inbjuden till studion. Anna Brolins roll som reporter är att ställa frågor, ibland kritiska, för att ge tittaren så många svar som möjligt. Men den här gången slår det fel för många då de istället tycker att Anna mest är otrevlig mot gästen. På Efter fems Instagram har flera skrivit sin kritik mot programledaren. Nu får Brolin skärpa sig, är nu i samma klass som Ebby i att avbryta och fylla i, skriver en person. Vilken otrevlig attityd du har Anna i intervjun med Jakob Forssmed, kommenterar en annan. Tänk vilken otrevlig attityd Anna får när de har gäster som inte passar in i hennes personliga tycke. Och dessutom avbryter även hon gästerna, men det vill väl supporterklubben inte kännas vid i vanlig ordning, tillägger en tredje. Förutom kritiken är det även många som skriver fina ord och visar sin uppskattning mot Anna Brolin.